När man städat upp i finanssystemen med Glass-Steagall och infört ett kreditsystem har man berett väg för det som är syftet med dessa åtgärder. Att bygga upp den produktiva ekonomin. Ursäkta att det inte skulle finnas pengar ur vägen. Det handlar om stora projekt. Utvecklingskorridorer som är 10-15 mil breda med jordbruk, industri, såväl som transportleder, vatten och elinfrastruktur. Får ta ett exempel. Om EAP får sin vilja fram i Sverige skulle ett landstäckande magnettågsnät byggas för att binda samman landet och skapa en potential för ökad produktion. Det är avgörande att det täcker hela landet, men ett exempel på hur annorlunda det skulle vara är att restiden mellan Göteborg och Stockholm skulle vara under en timme. Man skulle kunna ta sig från Stockholm till Köpenhamn på 75 minuter. Det skulle alltså vara möjligt att pendla mellan städerna. Vi måste alltså över hela Sverige bygga ett tätt magnettågssystem så att folk kan flytta på sig snabbt och effektivt. Och det här måste vi börja bygga omedelbart. I princip så kan man säga att åtminstone alla orter med över 5000 invånare måste vara anknuten till det här magnettågsnätet. Vi måste ha tåg som går dubbelt så fort, vi måste ha båtar som går dubbelt så fort. Vi måste bygga upp lokaltrafiksystem som är helt automatiska i städerna. Vi måste ha magnettåg som går 500 km i timmen över hela landet. Vi måste ha dem länkade till andra grannländer så att vi kan bygga tunnlarna till Finland, till nya tunnlar till Danmark och koppla upp oss med hela det internationella nätet ända bort till Kina och Amerika. För att det ska fungera måste man satsa på att nya städer växer fram runt nya industrier som får sin el från de säkraste och effektivaste energikällorna vi känner till. Ett projekt för att snabbt utveckla fusion måste prioriteras. Tills det skett måste kärnkraft även fortsättningsvis användas. Vi måste ha den mest effektiva energikällan för att annars så kan vi inte lyfta vår ekonomi. Om man tittar på energiutvecklingen som har varit så har det alltid varit från en lägre till en högre energinivå. Och det är energitätheten det handlar om när man tittar på att det går från trä till kol och sen till olja och sen till kärnkraften. Alltså varje sån här resurs tar slut och det betyder att man måste skaffa fram nya resurser. Man kan inte bara lägga sig ner och dö eller spara. Hur mycket man än sparar så får man i alla fall slut på sina resurser. Så det enda sättet att lösa det här är att skaffa en ny energikälla som är effektivare än den gamla och lyfter till en ny nivå. Och där kommer man sen till fusionskraften. Vi ska bygga nya vackra städer med betoning på vackra städer. Vi ska inte bygga områden som förortsområden som finns runt varje stad med mer än 20-30 000 invånare i Sverige. Städerna som i framtiden växer fram i Sverige måste byggas enligt principen att skönhet går före budget. Ytterligare en fördel med att sluta kasta alla krediter efter bankernas spekulationsaffärer.